Godmiddag, godmiddag, säger jag idag. Det är söndag. Varmt välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Det blir alltid lite senare inspelningar på söndagarna eftersom jag först tillbringar förmiddagen i högmässan. Som ni lägger märke till så är det kraftig vind här nere i Skåne, men det är så vackert ändå. Ännu kan vi njuta av säden och ljudet därifrån. Men jag såg att igår började man skörda rapsen. Så nu rullar skördetröskorna här på fälten. Nu går vi in i en ny vecka. Och jag blev väldigt glad när jag såg temat som är denna veckan. Andlig klarsyn. Jag tänker att det kan ju vara ett av mina favoritämnen. Andlig klarsyn. Så på något vis så känner jag att vi kastar oss rakt in i den texten som är idag. För den är så bra. Den är så tydlig. Och det finns så mycket att prata om. Det är i alla fall Matteus evangeliet 7, 15 till, oj, det är lite osäkert. 15 till 21. Matteus evangeliet 7, 15 till 21. Den lyder så här. Akta er för de falska profeterna. Som kommer till er förklädda till får, men i sitt inre är rovlystna vargar. På deras frukt ska ni känna igen dem. Plockar man kanske druvor på törnen eller fikon på tistlar? Så bär varje gott träd bra frukt, men ett uselt träd bär dålig frukt. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt, inte heller kan ett uselt träd bära bra frukt. Varje träd som inte bär bra frukt huggs ner och kastas i elden. På deras frukt ska ni alltså känna igen dem. Inte alla som säger Herre, Herre till mig ska komma in i himmelriket, utan bara de som gör min himmelske faders vilja. Här är Jesus som talar. Jag känner att han talar klarspråk. Jag tycker om den här liknelserna som är här. Falska profeter som är förklädda till får, men som i sitt inre är rovlystna vargar. Jag tror vi alla människor någon gång i livet har mött någon som till en början har visat sig vara så vänlig och kärleksfull och så och så. Och sen helt plötsligt så har det visat sig att det har legat motiv bakom den där bakom leendena och de generösa gesterna och ja, vänligheten och allt det där. Jag tror att vi alla har mött sådana människor någon gång. Där det visar sig att den här människan är inte alls vad den utgör sig för att vara. Varför jag känner att de orden dessutom är så viktiga, det är för att det är en sak kanske när det gäller en människa. När vi möter människa till människa. Men här pratar han om att akta för de falska profeterna. Det vill säga, profeter är sådana människor som många människor lyssnar på. Det innebär att en sådan person som utger sig för att vara ett får men är en varg, den kommer också att förleda många. Jag kan ofta känna det till exempel med hur man utnyttjar äldre människor,
säljer på dem telefonabonnemang och konstiga saker som de egentligen inte begriper sig på. Men man vet inom branschen att många människor är ensamma. Och så utnyttjar man helt enkelt människans sårbarhet. Utvecklingsstörda som blir bestulna av sina vårdare och ibland till och med sexuellt utnyttjade. På något vis så blir det så mycket värre när en människa utger sig för att vara god. Att jag ska hjälpa dig eller jag ska ta hand om dig. Och spelar på en annan människas behov av vård eller ömhet eller sällskap. Och sen sticker den i ryggen. På något vis är det enklare att möta den som redan från början, som inte låtsas vara någonting annat än den är. Nej, men jag är en rövhål. Så. På något vis så får jag åtminstone förhålla mig till det då. Ja, men okej. Okay. Ja. Men just det här med när man utgör sig för att vara av någonting som är gott. Och så är man svart som natten inuti sig. Det är förfärligt. Förfärligt. Och de som drabbas värst, det är de som är svaga. Äldre, sjuka, barn. Ja, i behov av att människor är hänsynsfulla. På deras frukt ska ni känna igen dem. Plockar man kanske druvor på törnen eller fikon på tistlar? Nej, det gör man ju inte. Jag förväntar ju inte mig att jag ska hitta paprika på mina tomatplantor. Så någonstans så finns det olika sätt att urskilja helt enkelt också. Att vissa saker är en synlig urskiljning. Det kan ju vara till exempel att jag väljer att gå med i ett kriminellt gäng. Då kan jag ju inte förvänta mig att jag ska gå in och göra barmhärtiga handlingar där. Utan det är vad det är. Det kanske till och med förväntas att för att jag ska vara med så måste jag ta livet av någon. Så vissa saker kan vi ju urskilja direkt på ytan. Och välja. Vill jag detta? Vill jag vara en del av detta eller vill jag inte vara en del av detta? Ett gott träd kan inte bära. Nej. Så bär varje gott träd bra frukt, men ett uselt träd bär dålig frukt. Ett gott träd kan inte bära dålig frukt, inte heller kan ett uselt träd bära bra frukt. Och de där orden, de är så, det är så många nyanser och så många bottnar i dem, men på något vis så, ja men vad är frukten då? Vad är frukten? Ja, men om jag tittar på mig själv till exempel. Jag säger att jag älskar ordet och jag älskar att lyssna på andra människors livsberättelser och historier. Men är det sant? Finns det någon frukt som är ett bevis på det? Ja, det finns det ju. Det finns ju faktiskt, till exempel så är jag ansvarig utgivare för 3 publicerade antologier som är fyllda med just det. Sanna kvinnoberättelser. Det är frukten på något vis som visar en del av vad jag är för ett träd. Det har liksom inte bara burit frukt en säsong utan 2 och 3 och på olika sätt så bär det fortfarande frukt. Så
Så då kan man ju någonstans i alla fall titta på mig, bara ett exempel. Att jo, men det är sant. Alltså kärleken till kvinnorna och till de sanna livsödena. Det är uppenbart så att det stämmer överens. Det är inte bara tomma ord. Utan frukten här i äpplelådorna visar att jo, men det är sant. På något vis så, om det inte hade varit sant, då hade det inte burit frukt. Och det hade inte... Den frukten som det blir, den hade inte varit god. Utan den hade varit genomsyrad av både en det ena och en det andra. Så på något vis så är det också ett sätt att urskilja. Jag tillhör i alla fall kategorin av människor. Och det har jag ibland fått äta upp på så. Att jag kanske är lite, jag kan vara lite naiv. Jag vill så gärna tro gott om människor. Och jag är glad på något vis att jag har den godtrogenheten. Att jag på något vis bara lyssnar till trädet som säger att jag är det här och det här. Det vill säga jag har gjort den första urskiljningen. Men... jag har inte kollat om frukten är det frukt överhuvudtaget. Har jag smakat på den frukten? Ibland är det inte förrän man biter i äpplet som man... att man ibland måste liksom... klyva äpplet och se. Jag tänker på en gång när jag köpte två ekologiska äpplen. Och de var så fina och blanka på ytan. Åh, de såg så goda ut. Och jag tänkte, åh, de är ekologiska. Klöv dem. De var så rutten, den första invändet. Så jag bara, åh fy, vad bödelen. Så är jag med och syn på äpplen. Kapar nästa, klyva det på mitten. En till. Och jag bara... jag köpte faktiskt tre äpplen, kommer jag ihåg. Och det tredje äpplet. Jo, det var lika fint på insidan som det var på utsidan. Och för mig så blev det en sån stark lärdom om att... hur ekologiskt är det här äpplet egentligen, tänkte jag. På vilket sätt är detta... framgjordat som gör att det ser så rent och fint ut på ytan och är så ruttet invändigt. Hur är det ens möjligt? Så någonstans så kanske man får bita i några sura äpplen innan man också lär sig att men jag kanske ska avvakta. Jag kanske ska stämma det här nu då. Finns det någonting som jag kan titta tillbaka på hos den här människan och säga att jo, det är äpplen han eller hon producerar. Och det har gett, liksom burit frukt, inte en gång, inte två gånger, men flera gånger. Så viktigt det är att som sagt urskilja ibland i det direkta mötet. Att se bara att men här kan jag välja. Det här är uppenbart inte kärlek utan av våld, och jag kan välja det. Och sen kommer det ibland till att ja, men det ser ut så, det till och med utlovar sig för vad det, men jag kanske måste först ta ett litet smakprov, eller så får jag kolla stämmer det överens med historien bakåt, finns det på något vis ett sätt för mig att kontrollera.
Och det kan ju vara i sådana saker som att man pratar om kärlek, men man, men så som möter man människan ute i andra sammanhang och så ser man att beteendet inte alls är kärleksfullt, utan tvärtom kanske. Man kanske talar om generositet, men man är så snål så att man växlar i kollekten. Alltså någonstans så stämmer det verkligen överens vad munnen säger och vad handlingarna visar. Varje träd som inte bär bra frukt huggs ner och kastas i elden. På deras frukt ska ni alltså känna igen dem. Inte alla som säger Herre, Herre till mig ska komma in i himmelriket, utan bara de som gör min himmelske faders vilja. Och här kommer vi till det igen. Det är en sak att säga någonting med munnen, det är en annan sak att göra det. Det räcker inte att jag säger, jag älskar det, och sen så i nästa sekund så får man sig en fet smäll. Det räcker inte. Det räcker inte att säga att, Gud, Herre, och sen så bara går jag och vänder om och så gör jag någonting helt annat som är helt tvärt emot vad Gud vill. På något vis så tänker jag så här att det kan låta lite tufft och hårt, och samtidigt så känner jag, Gud vad skönt att min Gud inte är en Gud som vänder kappan efter vinden. Som inte säger, men det gör ingenting, varsågod. Kom in med dina skjutvapen och ställ dem här i. Vi kanske till och med ska skjuta prick här inne i kyrkan. Jag är glad att det finns en urskiljning och att Gud gör det, att inte jag behöver göra den när det kommer till liksom det sista andetaget, utan då är det han som gör det. För jag vet inte vad som finns i människas hjärta. Man kan ju faktiskt också ångra sig i absolut sista andetaget och säga, gode Gud, förlåt mig, nu förstår jag vad jag har gjort. Och det är ju klart, visar man ånger, klart man ska få en chans. Men om man står fast vid att nej, jag har inte gjort något fel. Fastän man ganska uppenbart vet att man har gjort det. Jag tänker att det finns en urskiljning som vi människor kan göra. Där det ibland är enkelt att urskilja. Det här är bra, det här är dåligt. Det betyder inte att vi alltid klarar av att göra det. Ibland misslyckas vi, men vi kan i alla fall försöka om och om igen. Ibland så kan vi inte uppenbart se det. Det är inte tydligt för ögat, utan någon ljuger faktiskt för oss. Och att vi då ska pröva det helt enkelt. Att vara lite vaksamma och på sin vakt. Inte för att man ska gå omkring och misstro människor. Men att vara lite vaksam och bara kanske kontrollera, men stämmer det då? Risken är annars kanske att man går på så många nitar att man till slut blir bitter och misstänksam och tror ont om allt och alla. Och till syvende och sist så handlar det egentligen om en urskiljning mellan gott och ont, alltså mellan önskan. Mellan Satan och Gud helt enkelt. Det står någonstans i Bibeln att det är inte människor vi strider mot, det är mot ondskan. Bara att den tar ibland tag i människor. Och där måste man vara vaksam. Inte för att människan i sig är ond, tvärtom, hon är helig. Men det är lite som att det förs ett krig. Det pågår ett krig om människans själ. Och där vi antingen kan göra vårt bästa att själv urskilja så mycket vi kan. Men också
någonstans inse att vi behöver Gud i den urskiljningen. Att allt, inte alltid är så lätt. Att ibland så kan det verkligen se ut som om det där fåret verkligen är ett får. Och det till och med ser ut som om den har lamm. Och så visar det sig att fåret var ändå en varg. Andlig urskiljning. Det är så svårt. Det är så svårt. Jag kan bara känna att av egen erfarenhet. Det är nog en av de saker jag brottas allra mest med. Och där jag hela tiden får liksom be Gud om hjälp att visa mig vad som är ditt. För någonstans så är den där andra andemakten inte till att förringa och tro att den är dum på något vis, utan tvärtom, den är så klok att den ibland klär sig som en profet, därför att den vet att människan har en längtan efter det goda. Den vet att människan har en längtan efter det goda, att göra gott och göra rätt, och just det spelar den ibland också. Jag vet att alla inte delar den uppfattningen med mig att om gott och ont. Men när man tittar på den kristna tron så finns det ingen tvekan om att det finns en god kraft och det finns en ond kraft. Varav den onda faktiskt också en gång kom ifrån Gud, men han vägrade att göra Guds vilja. Tyckte att han kunde göra som han själv ville. Det blev det som det blev. Vara vaksam utan att för den skull bli misstänksam och misstro allt och alla och tappa en viss godtrogenhet gentemot människan, för det är också fint. Dagens sändning. Tack för mig, hoppas vi ses imorgon. Hej.